livet om man ska se hur vissa kollegor kanske beter sig i skolan. Och så blir, ja, det blir också så att skolledningen kanske bekräftar en lite extra när man är så här duktig och man kanske också kan avancera på olika sätt. Det lönar sig på något sätt att vara duktig, men det är också en väg till stress. Och många säger till mig, jag jobbar ju mycket med handledning också och handleder lärare, och det blir också det här med att man har svårt att sätta gränser och vet inte riktigt hur man ska sätta gränser på ett bra sätt. För det känns ofta som att man sårar eller gör andra illa eller nej, men inte har väl jag rätt att säga nej. Och då gör jag ju så att någon kollega också hamnar i klistret. Men det är samma sak här. Det handlar ofta om andra saker än situationen i skolan. Det här är också sånt som man ofta har burit med sig. Och där kan det finnas en inre rädsla för att man är rädd att inte duga eller inte vara omtyckt eller bli övergiven eller kanske att någon ska bli arg. Eller det kan till och med vara så att man är rädd att missa chanser eller inte få hjälp när man själv behöver hjälp. Och det kan också vara så att man kanske också är rädd för sin chef och säger ja för att man är rädd att få någon typ av bestraffning. Sen när jag pratar med lärare så säger många så här vid första anblicken när de ser de här punkterna att nej, men jag tycker inte att jag stämmer in på det här. Men sen när börjar ett handledningssamtal eller ett coachningssamtal, då kryper det ofta fram att det är just de här rädslorna som styr väldigt mycket utav hur jag agerar i skolan och kommer in i det här stressmodet då. Och att det blir ett sätt att upprätthålla sitt egenvärde. Skolan är ju också lite speciell och jag kan också bli lite sådär rädd när man pratar för mycket om det här med självledarskap. Det är ju inte bara i skolvärlden, det är ju inom väldigt många yrken nu. Det låter också väldigt fint, men vi pratar ganska lite om vad det innebär. Och i många branscher så är man ju inte så många anställda på en chef, och då kan det ju funka alldeles utmärkt att bygga en verksamhet där man har sitt eget självledarskap. Men jag märker ju också att lärare är ju rädda många gånger att vända sig till sin chef. Lite grann som att, nej men inte kan väl jag gå till min chef? Lite som att rektorn inte är en vanlig chef. Utan som lärare är man också enligt traditionen och nästan ett sekel att vi är så vana vid att nej men vi ska klara oss. Inte kan vi gå till en chef. Man är lite rädd att visa den här svagheten och be om hjälp och kanske just försätta andra i svårigheter. Så man liksom ska klara det här och ensam är stark och man är rädd att visa sig sårbar. Och det är också ens egenvärde som lärare, i och med att lärare använder sig själva som instrument i undervisningen. Och i Sverige är det ju också så att vi inte har läromedel i samma utsträckning som många andra länder, utan man bygger sin egen planering och bygger sitt värde där. Och då ska man minsann ha en fin planering och den ska vara genomarbetad och helst inte använda samma för många gånger. Och kanske inte ens dela med sig. Och det här blir ju oerhörda prestationskrav. Det finns ju också bristande traditioner när det gäller just arbetsmiljöarbetet. Att i vissa fackförbund och så har det ju varit ett intensivt arbetsmiljöarbete. Det har varit mycket fokus på det fysiska arbetet. I skolan behövs det ju väldigt mycket det psykosociala arbetsmiljöarbetet. Men det är också det har funnits på många skolor och det finns på många skolor. Men jag har i alla fall personligen sett också att det brister på många skolor. Och det gör ju också att även om man har ett skyddsombud så blir det mycket fokus på att man går en skyddsrond och fyller i lite checklister och sådana saker. Men här behövs det mycket systematik, vilket också är lagstadgat. Det ska ju vara ett systematiskt arbetsmiljöarbete som ska pågå i samverkan. Och här har ju medarbetarna också ett ansvar. Det är inte bara arbetsgivaren som är ansvarig för arbetsmiljön.
Jag tycker också att det är viktigt att nämna det här med kommunikationshinder. Varför det också är knepigt i skolan att, eller skolan som arbetsplats. Att kommunicera, som ju är en forskningsbelagd friskfaktor. Att vi ska kunna ha transparens och kommunikation inför beslut och förändringar, organisationsförändringar. Och här har jag en känsla av att många har en uppfattning om att skolan fortfarande är den här trekantsmodellen, hierarkisk skolorganisation, alltså en organisation, en arbetsorganisation. Om man jämför då med olika platta organisationer som vi har på många andra håll. Men det är ju inte riktigt en renodlad hierarkisk organisation, utan vi har ju olika typer av team. Och de här teamen ska ju samverka. Då har jag gjort en liten cirkel här, till exempel IHT ska ju samverka med hela skolans personal i princip under ledning av rektor. Men vi har ju också, ja det kan ju vara olika team. Det kan ju vara ett team som består av arbetslagsledare eller programlagsledare om det är gymnasiet. Eller förstelärargrupper eller en lite större ledningsgrupp, en pedagogisk ledningsgrupp kanske. Och så har man ledningsgruppen. Och sen så har man ju då kommunikationen mellan lärare och vårdnadshavare. Men också kommunikationen mellan skolledning och vårdnadshavare. Och så eleverna såklart. Och så om inte rektorn, som ofta är i en väldigt utsatt position.